Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Ja, då ska ni säga en hjärtligt välkomna till Glimt Sport här och eh, vi har en gäst idag. Det är ju saker på gång här igen. Allsvensk omstart i fotbollen. Patrick Werner, välkommen. Tackar. Så är mitt i sommaren, det är också snurrar nu. Ja, det, det var varit ganska lugnt. Många tror jag att mycket är klart, men det är inte riktigt. Det öppnar ju 7 juli, transferfönstret. Men det är klart att många klubbar tittar och många är ju väldigt aktiva och vi kommer väl också naturligtvis vara med på något sätt. Men det är väl lite oklart än hur det ser ut. Mm. Innan nu, vi kommer från ett par veckors uppehåll här nu och, och Vad säger du om eran tid där för? Nej men det har väl varit väldigt blandat på våren. Vi har gjort några riktigt bra matcher, vi har gjort några riktigt svaga och så har vi haft någon väldigt, väldigt, väldigt svag match också. Så Tabellmässigt och poängmässigt ligger vi väl skapligt med. Vi kanske skulle behöva två, tre poäng till. Men uh, ja, I det stora hela så är det väl ganska förväntat. Men jag tror att många tycker att det är ganska olustigt med tanke på att det är Göteborg och AIK och ligger bakom oss. Liksom. Det är väl lite fel lag som ligger där. Men vi får ju försöka och koppla bort vilka som ligger där, utan vi får försöka plocka de här. Det brukar räcka med 32 poäng, så det är väl det vi jobbar mot. Att, att plocka 32 poäng så får vi skita i lite hur det ser ut runt oss i tabellen. Mm. Sju poäng av nio möjliga mot äh, AIK, Hammarby och Djurgården här hemma. Det, det på Stora vallan ni ska göra att de det börjar prata som att ah, det är inget bra bortalag, det här kommer inte funka. Men vad tänker du runt det, när sju poäng och nio möjliga mot äh, tre tungviktare är hemma på Vallan? Ja, men det är ju... Både bra och dåligt. Det är ju bra att vi är så pass starka hemma och att vi vet vad vi kan där. Sen är det ju väldigt svagt av oss på bortaplan. Vi måste börja plocka poäng där också, för vi kan inte ta allt hemma. Utan vi måste hitta två, tre segrar på bortaplan och även några kryss där och det har vi inte lyckats med än så länge. Nu har vi haft väldigt tuffa matcher borta också, ska vi ha klart för oss. Men vi måste höja nivån i bortaspelet avsevärt om vi liksom ska klara av att hänga kvar. Så är det ju bara, vi kan inte räkna med att vinna alla matcher hemma. Och sen så täta till lite bakåt också kanske? Jo, det har ju läckt väldigt mycket bakåt och det har ju runnit iväg i några matcher, men framförallt Malmö-Häcken. De matcherna ser jag som inte omöjliga, men väldigt, väldigt, väldigt svåra. Sen att det rinner iväg där, ja, det får man ta, med Göteborgs matchens video ju rejält. Att förlora med 6-0 där, det den är under all kritik tycker jag, hur vi liksom tar oss an den matchen och hur den ser ut mot ett lag som har haft stora problem i övriga matcher. Men mot oss fick de ju släppa loss ordentligt och det är absolut inte godkänt. Nej. Och sen jag tänker på Varbergsmatchen hemma där, det känns det som att ni tappar två poäng där. Det är ju en sån här match som vi ska ha. Ja, den hade vi behövt vinna. Nu fick ju de matchen dit de ville och dit vi visste att det skulle bli och så får de första målet. och Det är väl lite typiskt oss Så det är jobbigt att sätta sig i det där. Utan vi måste ta kommandot i matchen och när vi gör första målet så vinner vi väldigt ofta. Och när vi liksom släpper in första målet så har vi svårt att vända än så länge, men vi ska försöka ändra på det också naturligtvis. Men första målet har varit extremt viktigt. Varberg fick ju 1-0 och vi kvitterade och gick för seger, men så fick vi en utvisad och fick spela med en man mindre sista minuterna. Så, ja, det var, det var en liten tuff match, men så är det. Mm, det ska vi ska väl säga det strax innan jag gick in och satte mig här. Jocke Persson som är tränare för Varberg lämnar Varberg för en jobb i, i, i Danmark. Ja det varit det så. Ja, jag såg att han lämnade och det är ju Ja, Det är tråkigt, det är ju en profil. Vi ja, gick samma tränarutbildning han och jag, så jag känner honom ganska väl. Det är bara honom lycka till, han är jättebra och jättetrevlig på alla sätt. Så det är lite tråkigt att han lämnar, men samtidigt så är det nog bra för oss. För han är stark där nere och jag tror att Varberg för svårt att hitta en lika kompetent tränare som honom. Mm, ja, nu är det alltså omstart här. Nu då. Eh, när vi sitter här mitt i veckan, här så på lördag, här då, så är det... Är det, är det Värnamo hemma och, och de här veckorna som har varit ledigt och allting. Och det, ska, det ska bli resultat nu vad, vad tänker du direkt här inför Värnamo? Nej men vi har väl inte hunnit tänkt så mycket men det är bara att kolla på spelprogrammet och de matcher som dyker upp här nu. Det kommer att vara extremt viktigt och det är lag som vi liksom är i samma kaliber som oss. Nu har några av de här lagen plockat lite mer poäng än vad man trodde men det kan ju se väldigt bra ut om tre-fyra veckor och det kan se illa ut. Så det är en helt avgörande period som kommer här nu och jag hoppas nu att vi ska komma upp i en nivå direkt och liksom plocka en seger direkt mot Värnamo och få lite lugn och sen att den kan rulla på mot BP borta, Sirius hemma. Det är de tre närmsta. Och det, det, det går att säga att serien är lång och sådär men de här veckorna kommer bli extremt viktiga för oss. Just det här. Juli här då, vi sa Värnamo först, BP borta då som har tagit mer poäng än vad jag trodde. Sirius hemma som det också känns lite, Norrköping borta kanske lite svårare. Och BP hemma här då. Det, sen är det två veckors uppehåll och så är det Värnamo borta. Det, det, det är mm. stora matcher. Laget då, du, vad, har du, vad ska du använda för några strikers här nu då? Du har Campus i... i när i, ja, långt bort, Costa Ricas landslag. Ja. Kommer han tillbaka ens en gång om man lyckas där borta? Ja, det vet man ju aldrig, men ja. uh, det räknar vi med. Men det beror ju på hur bra det går för dem lite grann. Men det är klart att det är ett avbräck för oss, för Campos har varit... Det finns spets i honom, även om han, som många andra, kan lite bättre också, tycker jag. Men det är han som ligger bakom mycket poäng framåt, så det är klart att det är ett avbräck. Sen har vi ju Dian som har gjort en del mål, som han även missat en del, som uh, har fått både beröm och kritik tack vare hans mål och hans missar. Han kommer inte vara med nu heller. Han fick ju en smäll över knät mot Djurgården, så han är borta. Så vi får se vad de hittar på, våra coacher där. Men vi har en bred trupp och jag tycker att många har inte kommit upp i den nivån som det finns. Så det handlar om att, liksom med den befintliga trupp vi har, komma upp i den nivån som jag vet att de klarar av. Då tror jag att vi kommer lösa det på ett bra sätt. Jag tittar på Vänken, Fortune Bassi, Gwargis, Lindgren, det renodlade. Det är kanske är någonting du tittar på när det är öppna fönster här några Ja, men det är klart att vi måste ha lite koll. Men som jag var inne på, jag tror, tycker att liksom, det finns en höjd i många spel som vi inte har fått ut och det är ju liksom nummer ett för oss. Sen är det klart att vi kommer att kolla på vad som finns på marknaden och skulle det vara nu något lite längre med Dian så måste vi liksom titta på något framåt. Och skulle Campos gå långt i, i sitt landslagsspel där så kommer han vara borta några veckor till. Och så, där. så det är klart att vi tittar. Sen har vi släppt in en hel del mål så vi kanske måste titta lite bakåt också. Och så vi är liksom öppna för allt, men det kommer inte att bli som i AIKs fall 5, 6, 7, 8 spelare in, utan det kan bli ett par, max tre in och sen kan det även försvinna åt andra hållet, sådana som inte har fått så mycket spel till som de kanske önskar. Mm, titta bakåt i laget, målvakterna. Det, det blir väldigt 50-50 nästan på vem man väljer det. men sen längre bak i laget spelare som Granat och Sebastian Olsson till exempel. Det är sådana där viktiga som det märks när de är borta. Ja, och de har ju missat lite också. Mm. Så... Det är klart att det blir viktigt att ha en skadefri trupp och liksom få lite kontinuitet. När vi flyttar lite på vissa spelare också på positioner. så Någonstans måste man ju bestämma sig för att köra och, och titta vart de gör mest nytta för laget och så kanske börja titta på att plocka in någonting som ska höja oss. Men det är inte jätteenkelt och de här spelarna som i första hand kanske är lån vi pratar om för oss. Och I och med att transferfönstret är öppet i två månader så kanske inte de flesta vill släppa iväg lånen direkt nu utan det kan ju ske saker för dem också med skador. Och några av de här klubbarna ska ut i Europa och sådär så det är inte jätteenkelt men vi ska göra vad vi kan. Vi lyckades ju förra året med, med två riktiga äster som vände på det mesta. Ju längre fram i laget du ska plocka en spelare är ju svårare är naturligtvis. Ja. du ska ha en striker då det är, ju det det är svårt. det är svårt. Det är, alla jagar ju de här målskyttarna och vi står ju inte högst eller först i kö där. Utan det gäller ju att hitta något som i så fall förra året, Omar Faraj som var utomlands där som var lite bortglömd och som inte hade koll på. Där fick vi ju bra träff. Så vi tittar väl lite där, men samtidigt så tycker jag liksom, skulle det inte vara något allvarligt med Dian så tycker jag att våran offensiv ska räcka till att eh, fixa ett nytt allsvenskt kontrakt. Det är ju värre åt andra hållet när vi har släppt in så otroligt mycket mer mål än de andra lagen. Det är ju någonstans där som man måste få stopp till att börja med. Först. det Dian som du pratar om, Dian. Han har ju en oerhörd kapacitet, men om han både får till förstatouchen också så kommer han göra mycket mer mål. Ja, han, har, han ligger väldigt hopp topp på skapade målchanser tror jag, så det är klart att han... Vår förhoppning hade väl varit att han skulle peta in ett par bollar till, men han är ju liksom ganska komplett. Bra fart och bra skott med båda fötterna. Sen kan han vara lite slarvig i vissa, vissa lägen på plan, men där har jag, tror jag att vi får svårt att liksom hitta något bättre. utan Det är vi bara att hoppas att han skada inte allvarligt allvarlig, att han kommer tillbaka. Bouzaiene på mitt fält, Sebastian Ohlsson, Gravius, Gej, det väl. Då har vi Pavlovic och Salomon utanför. Ja. Nej men vi har en bred och bra trupp. Det handlar väl mer om, som jag har sagt tidigare nu, att de ska komma upp i den nivån som man vet att de har. Och det har väl varit för få i matcherna som liksom har gjort bra matcher som vi tycker. Utan jag, jag tror att den trupp vi har är bra nog för att reda ut det. men det är klart att de andra lagen kommer rusta lite grann och vi kommer också titta på att få in någonting som är lite bättre än det vi har. Men framförallt är det att få upp alla spelare på den nivån som jag vet att de har. Mm, om vi tittar på tabellen då, 11 Sirius, 12 Värnamo, 13 Degerfors, 14 Göteborg. Och då, där är det lite lucka mellan Degerfors, Göteborg och AIK där som bäst sist. Och en har ju varit med i ishockey när det, det är lag som tänker att ja, det här löser vi. Och ja. sen så går tiden va, och pressen bara ökar. Ja. Kan det vara någonting som kan gynna er, kanske? Nej, men det är väl klart att det ser man ju på de lagen som ligger där nere. Det är ju inte jätteenkelt att spela i dem när, när det börjar gå emot. Men nu kommer ju båda, om vi pratar Göteborg och AIK, att liksom värva in och få en nystart och liksom börja om på nytt. Och båda vann väl träningsmatcher nu innan du drar igång igen. och så där. Så då, För dem handlar det om att få nystart och att det ska bli effekt på det. Men det är inte alls säkert att det blir så, det vet man ju aldrig. Utan vi får se. Jag har respekt för tabelläget. Jag vet förra året när vi låg där nere vad det krävdes för oss att ta oss därifrån. Så jag tror nog inte att de liksom kan säga att de kommer lösa det här till 100%, procent. Utan de kommer nog få slita som många andra lag där nere. Mm. Så, Värnamo, här är Julia Värnamo, BP borta, Sirius hemma, Norrköping borta och BP hemma 29 7, här innan det blir uppehåll. Vad, vad tänker du med poängskörd? Nej men vi behöver ju plocka poäng här. Eh, sen är det ju svårt att vinna matcher i Allsvenskan, det har vi ju lärt oss. Men vi har väl tre hemma, två borta va. Vi behöver ju plocka någon poäng borta, så är det. Sen behöver vi vinna ett, i alla fall ett par hemma. Så 8, 9, 10 poäng skulle vi nog behöva ha på de här fem. Då ser det bra ut igen. Mm. Lek med tanken Örqvist där som jag tycker är en av de absolut bästa spelarna. Det var ju ett jättefinna när du fick igenom. Mm. Han är ju överallt och ingenstans. Och är med <laughs> där det skapas lägen också. Ja. Skulle han kunna spela ännu längre fram? Eller? Nej, men han är ju användbar på många ställen liksom. Han jobbar ju hårt och han löper i och han är även tuff i försvarsspel. Så det beror ju lite på vad tränarna liksom sätter honom. Han behärskar fler positioner och han är ju så pass viktig så han ska vara på plan för oss. Så är det ju. Men man skulle vilja ha honom på två ställen ibland. Mm, viktigaste grejer här inför, inför den, här, den här viktiga månaden som du ser Nej, men det är ju, vi kan inte hålla på släppa in så mycket mål som vi gör, utan det, någonstans handlar det om att hålla nollan i matcherna. Och gör vi det så har vi bra chans att vinna matcherna, för framåt brukar vi peta in någon boll. Sen är första målet extremt viktigt för oss, när man ligger där nere också för att få lite självförtroende och spela på ett resultat. Så Håll nollan och gör första målet, då kommer vi att ha tre trepoängare. Mm. Och, och tre spelare tror du kan komma in ungefär? Ja, det är något och sånt. två, tre spelare beroende på hur skadeläget ser ut. Sen, det går inte att liksom slappna av i det här. Det är åtta, nio veckor sen fönstret är öppet. Så vi kan få två, tre allvarliga skador till. Det kan bli någon köpt. Och, så vi vet inte riktigt just nu. Men jag tittar på att kanske plocka in två relativt snabbt i av det här fönstret. Men det, det är inte säkert att det blir som man tänker sig alltid. Hur ser marknaden ut då? Den som vanligt het, men jag tror att det är många som kommer ladda på här nu i, i sommar. Så vi får se. Vi har inte liksom... Det är en budgetfråga också det här och som det ser ut nu så har inte vi medel att liksom gå in och köpa dyra spelare, utan det är mer billiga, gratis eller lån som är aktuellt för oss och då blir det lite svårare att liksom, en AIK till exempel som går in och köper lite spelare. Det de känner från nästan. Värnamo ja. eh, lördag av lördagsstora valla, publikstora valla här. Det, det kan bli en trevlig månad det här med, med tre hemmamatcher Ja, det vore väldigt skönt om det kunde bli så, att vi verkligen får till det här nu. För det som vi du behöver inne på, stöd för att få poäng. Ja, då. så är det. Vi kom ner och fullsatt valla vet vi vad jobbigt lagen får med oss. Och så där. så det, det är absolut otroligt viktiga veckor som kommer. Era nyckelspelare nu då? Innan, ja. innan du får några förteckningar. Nej, men det är ju så här att vi har släppt in väldigt mycket mål och målvakterna har varit ifrågasatta. Men jag tycker att vi liksom har två bra målvakter och det är klart att de har kunnat gjort lite annorlunda på vissa, men det har inte varit så här grova tabbar utan det är mer, de har gjort några drömmål på oss och så har vi gjort lite misstag ute på plan. Men det handlar ju om att få igång dem på ett, på ett normalt sätt så att de får visa verkligen vad bra de är. Och där, där tror jag ju att det finns en uppsida och att det är viktigt för oss att liksom få till målvaktsspelet. Sen är det försvarspelet över hela planen. Vi kan, vi kan inte släppa in mål som vi gjort nu mot Kalmar senaste matchen tycker jag att vi gör en bra bortamatch. Så är vi på den nivån så kommer det ramla in poäng även på, på bortaplan. Patrik Werner, sportchef Degerfors IF. Stort lycka till här nu de närmaste veckorna! Det behövs! Och till er andra här då, ni, ni följer väl Glimt TV på eh, Zappa, Telia, Tele2. Ni hittar oss på Youtube, Glimt.tv och ha nu en fortsatt bra sommar här och, och följ Degerfors på för nu är, är det viktigt det här den närmaste månaden. Mm. Mm. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin vi tar hand om era fastigheter.